Tjena! Härligt, nu har vi klarat av julen. Nu är det ju juldagen idag, fredag. Så nu har vi ju fått i oss all den här goda maten och massa godis och grejer. Och fan, nu vill man ju bara tänka jänkare igen, eller hur? Det är ju flera av er garanterat som redan har gjort det nu över julaftonen också. Idag, gott folk, så ska vi köra den här bilen. Och det här är fasiken ingen dålig smällkaramell. Och ni ser färgsättningen också. Röd och vit, precis som jultomten. Och även om det var igår han kom, men i USA så är det ju faktiskt idag, det 25th. Det här är en riktigt cool bil på alla sätt och vis, så vi ska gå in nu på lite detalj och så nördar vi ner oss som vi brukar i våra härliga motorintressen. Så häng med, vi tar fronten först. Så, då går vi in på lite design och ni ser det vad snygg han är över hela sidolinjen. Och vi kommer gå in på detaljerna på sidan sen, men nu börjar vi med fronten. Går för 1955 års modell. Chevrolet Bel Air Convertible med Restomod kit. Det här är alltså ett kit, men Restomod, den är alltså Restoration, Modern Restoration står det för. Det finns många olika namn för det här, men jag väljer att använda Restomod, Modern Restoration, men egentligen omkastat då. Det är så att den här bilen har alltså då lite lätt customiserat och lite lätt omgjort. För att 55 original så är det då 265 V8 smallblock som gäller, och sen är det Powerglide då. Och det här är ingenting sånt. Så nu öppnar vi huven så ska ni få se vad det är för någonting. Häng med. Vi börjar med det roligaste först. Det är som att öppna en julklapp dagen efter. Titta på detta, gott folk. Showroom. Motorrum. Det här är alltså utställningsbyggt från första början. Så den här bilen är alltså renoverad. Och då har man också byggt om för utställningssyfte. Så den här bilen vill man alltså ha då på utställningar. Och det är det man har gjort då. Och det här är ju riktigt coolt. Den där ska vara rak, så det är viktigt. Så. Så ni ser det. Det första som slår den är ju att just luftrenaren där är ju väldigt custom. Kromad, snygg, så in i bomben. Väldigt läckra detaljer med de här gallrarna som är också. Där luften då går in. Och där den också sållar ut så att det inte kommer in en massa skit. Och ni ser hela motorrummet. Titta på insuget. Det är liksom polerat och det är aluminiumtoppar. Det här är alltså en Crate 350. Så det här är en väldigt lättskött motor även nu framöver. Det här är ju drömmen faktiskt, för att det blir så väldigt användbart. Det här är ju bara turnkey, vrid på nyckeln, 350 Crate, den mer eller mindre, det är inte många år gammal den här motorn. Den var helt ny när man skickade ner den i den här bilen i renoveringen, och det är några år sedan, 4-5 år sedan ungefär. Och till den så har man satt en låda också, en trestega då, 350, som också är en väldigt bulletproof grej som håller väldigt bra. Och sen att man har då tresteg gör ju också att man får ner både soppaförbrukning och man får en helt annan gång i saker och ting. Den här är ju på alla sätt och vis, det är mycket gjort också. Det finns lite godis också innanför maskinen. Vi har inte gått in på djupet på det, vi har inte plockat isär den på något sätt. Men det finns lite, den låter lite ruppigare, lite vassare. Så att vi tror att det är lite godis i den. Den är pigg som bara den. Sitter en hållförgasare på den också. Med bra kräm. Sen har vi aluminiumtoppar, om jag inte redan nämnde det. Sen är det ju då också, som ni ser här, också polished då, eller kromat. Så vi har ju två kretssystem på bromssystemet och sen är det då med bromsservo och sen har vi även styrservo. Och vi har disc brakes i fram, så att det är alltså bromsskivor också på den här bilen fram. Den ser lite på alla sätt och vis jäkligt cool ut faktiskt i motorrummet. Aluminiumkylare, ni ser fläkten där, har vi skeva logger också i fläktramen. Riktigt, riktigt coolt. Grymt, grymt snygg bil. Vi stänger igen. Bara så att vi också ser fronten. De är ju för jäkla snygga 55-erna. Många hävdar ju att det här är den absolut snyggaste modellen. Och jag är beredd att hålla med, men jag tycker ju i och för sig om alla modellerna. Men 55-an, det som talar väldigt mycket för det, det är de här mjuka, runda, snygga linjerna på bilen. Och det är då enögt. Och sen så har man de här lite snyggare ovala då, positionsljusen. Och sen har man en snygg, väldigt ganska rak men väldigt snygg stående ribbad grill, och sen så har man då det här snygga huvudkråkan här, flygplansliknande med någon typ av fågelnäbb eller vad det ska se ut som det där. Skeva märket under den. Den här bilen, gott folk, den kom till oss
alldeles nyligen, det är bara någon dag sedan, och den här bilen kommer nu att läggas ut på sales, eller vi har redan lagt ut den på sales. Så ni kommer få se den här bilen till salu, och den ligger på, där finns det bilder på underredet och allting, den är jättefin här, och som sagt, snyggt gjort, mycket smakfullt renoverad bil. Och när det är de här röstområdgrejerna, och ni ser även här, alla tycker olika. Det här är, i min värld, jättecool. Jag tycker det är skitsnyggt när man gör det, och när man gör det bra. Men så finns det olika varianter och alternativ, och en del väljer att ha fälgarna liksom här uppe och så vidare. Alla smaken som baken, men fosfälgar i det här fallet, skitsnyggt, ganska klint, kromade, femekrade. Och så ser man då bromsskivorna innanför. Och här går vi in på linjen, och nu ser ni hela sidan här. Det är så snyggt. Och det är en väldigt cool färgsättning också. Jag tycker de har gjort det här väldigt bra. Jag tycker om det. Helröd hela egentligen framdelen på bilen. Och sen kommer det här vita. Och sveper upp över bakluckan och sen är på andra sidan igen. Så att listningen här är avdelningen för färgsättningen. Snygga Bel Air logotyper. Skeva märke. Grymt clean bil är det. Helt klart. Vi öppnar dörren. Så tittar vi inuti, ska ni se hur den ser ut. Mycket, mycket snyggt. Ni ser dörrsidan, ni ser inredningen. Och där kan vi se om vi kan komma in lite närmare på ratten också. Så ser ni att man har gjort en, i det här fallet tycker jag, smakfull custom-ratt. Läder-ratt, custom, och så schemamärket mitt på. Och så de där två snygga armarna ner till där. Som går ner till den undre bågen. Det är väldigt, väldigt snyggt. Snygg clean inredning generellt. Vi sveper bak. Och här har vi också. Det här är små, små detaljer. Men de här små, små ribborna här. Som är i kromet då. Bak till. I avdelningen där färgen sen byter över till vit. Skitsnyggt detalj. Och väldigt diskreta också bakljus. Jag ska hämta nyckeln så länge så vi kommer in i skuffen också. Vi ser vilka snygga detaljer också. Det här är ju också en grej som det är många som hävdar. Det är väldigt, väldigt snyggt med de här ganska subtila, ganska små bakljusen. Men de passar väldigt bra. Det blir lite customiserat på något sätt ändå i originalutförandet. För att det är snyggt. Det hävdar sig, det tar inte så jäkla mycket plats. Det är liksom bilen får prata istället för bakljusen på det sättet. Och i det här fallet så passar det väldigt bra. Det är därför tror jag också en del utav att Cheva 55erna är så väldigt, väldigt populär. För det här. Nu ska vi se om vi hittar rätt nyckel till det här också. Här är, titta på detta. Smakfullt, Bel Air, texten. På det inklädda, röda, någon typ av tyg. Och sen så har vi, då tänkte jag så här när jag öppnade luckan först och tänkte så här, men vad är detta? En resväska, men en väldigt söt liten resväska tänkte jag. Men då är det så att då har man gjort en liten variant här. Så. Tada! Då har de satt batteriet. Smart. Och huvudströmbrytaren. Så då har vi satt där. Inte så dumt. Ganska smart faktiskt det. Må jag säga. Som sagt, Chevorna är ju omåttligt populära bilar. Och måste kolla så vi har nycklarna innan vi stänger. Så. Chevorna är ju omåttligt populära bilar. Och det finns ju flera anledningar till det. Och det är ju faktiskt så att ni som är intresserade har märkt och förstått att Cheva finns det väldigt mycket grejer att få tag på. Så att behöver man någonting så går det att hitta relativt lätt. Och du kan få tag på det väldigt, väldigt ofta också här hemma i Sverige. Så att man har löst problemet ganska så snabbt. De flesta prylar man egentligen behöver har det inom en vecka tillgängligt och har i handen här hemma i Sverige. Och det är inte dåligt. För så är det inte med alla bilmodeller eller alla bilmärken ifrån 50- och 60-talet. Så det är väl en stor del av deras framgångskoncept och framgångssaga här i Sverige i popularitet framförallt. Så är det. Med det sagt så kommer vi nu att kliva in i den förlängda julhelgen, så jag hoppas att ni alla har det väldigt bra. Hoppas att ni trivs, att ni myser och är lediga och bara kan njuta av att mysa tillsammans med de ni tycker om ni har den möjligheten. Sen så kommer vi köra nästa vecka, då är det nyårsafton, så vi får väl passa på redan nu att önska er en glad nyår. Och sen så kommer vi ses då på fredagsfilmen på nyårsdagen då den fredagen. Så då ses vi igen förhoppningsvis. Ha det så bra allihopa, så ses vi. Hej!